In i en värld fylld av mörker kom en liten flicka med sitt ljus. Sen hon visat att hon var modig och klok blev hon känd som regnbågsfen. Tillsammans med sin fantastiska häst Stjärnljus och sina trogna vänner Blink och Kulörerna bor hon långt härifrån i regnbågslandet. Ett underbart land, fullt av färger och glada skratt. Med kraften i regnbågen, magin i färgbältet och stjärnströsslet kan vår hjältinna med vänner skydda regnbågslandet. De kämpar mot krafter som mörker och sorg och dess hejdukar som Pucko och Styggo, så att folk kan få färger att glädjas åt och få ljus överallt.